Swedish Open, Dimitrov mot Kanas och plats här är kanonväder. Varmt, vi sitter i skuggan, vilket är rätt skönt. Svensk i nästa match och sen ytterligare en match senare så är det dags för Söderling. Någon som vågar? Det är en som vill börja. Många har det du? Ja, absolut. Andreas har gått fyra år teknisk. Jag är 28 år. 28. 28 år. 8. Vilken skada hade du? Jag har ganska många skador, problem med rygg och nu senast knä som jag har problem med ganska länge.